bedårande och helt fantastiska historier i Kanal 5:s julfilmer. Vi bjuder på dans, humor, spänning och givetvis kärlek. Ren poesi. Kanal 5:s julfilmer, start 21 december. Tisdagsnatten här i Kanal 5 fortsätter med gentlemannatjuven som blev FBI-medhjälpare. Du ser White Collar efter nattens två och en halv män där Courtney och Charlie har lite att reda ut.